Rickard, en 2-1-förlust här mot IFK Göteborg ikväll. Hur går dina tankar kring den här insatsen från AIKs sida? Som jag sa på presskonferens och i någon livesändning också, att jag är besviken på att vi tappar greppet om en matchbild som passar oss och som sen blir någonting helt annat. Och vi har liksom inte förmågan att trycka på någon reset-knapp eller något sånt där för att komma in tillbaka i den matchbild som är bättre för oss. Så att vi hamnade gång på gång egentligen i framförallt bolltapp i första halvlek som satte nivån sen för i princip hela matchen. Det kändes som att nu måste vi reagera där ute, att det, den ena efter den andra kom och okej, det gick bra den här gången, det vart inte mål. Och så, sen kändes det som att samma matchen slut. Och det är någonting som vi behöver lära oss hur vi agerar tillsammans för att påverka matchbilden. Finns det någon taktisk förklaring till att vi hamnar i lägen där de här bolltappen kommer, eller är det rent generellt bara slarvigt från AIKs sida? Nej, jag tror att det är en kombination. Jag tror att det finns säkert strukturella bitar som vi kan ta med oss och vara tydligare med. Sen är det också att det finns både individuella ute på plan och kollektiv och så. Så att det är en helhetsbild, men jag tror att upp med det på bordet och en tydlighet och för oss att kunna göra någonting åt det tillsammans framöver. Det bortdömda 2-2-målet. Du har sett det kanske i efterhand. Hur upplever du situationen? Det är klart, det är ju så att när vi spelar skit och att man är fångad utav det, så kan man ju liksom trots allt med hjälp av lite passion och hjärta som det var på slutet av matchen få med sig ett resultat, och när man kanske då förtjänar det så blir det surt. Men det är någonting som är svårare att göra någonting åt.